Jag är tillbaka. Sveriges mest behagligaste röst. Som ni hatar att älska. Vi har skapat många minnen tillsammans. Och nu är det dags att skapa nya. Genom att... Det här är ett meddelande till nationen. I år så ska vi inte reagera på de nykläckta deltagarna. Utan i år så ska vi reagera på... Var nog med det här dansandet. Jag kan inte sitta still idag, det är nog fel. Jag har så mycket ADHD idag känner jag, hörni. Can't you see I'm trying to fucking work? Jasmin Gustafsson, mitt uppe i jobbet. Rosanna Charles, som har precis varit agent. Okej, okay. Men vänta, jag ska pausa kameran. Be right back everyone. Herregud, business mina damer och herrar behövs ju också göras medan jag jobbar med det andra jobbet. Jag och Rosanna har en skitrolig grej på G. Därför fick ni såklart inte höra samtalet. För allt är hemligt, det vet ni. Tills det inte är hemligt längre. Vi ska inte prata om mitt jobb. Vi ska reagera på det absolut sista avsnittet utav den här säsongen utav Ex on the Beach. Jag känner redan nu spontant att nu sen ska ut. Har vi en ny prilla sen. Kokosvattnet är med. Skål på er allesammans. Jag ville egentligen, jag vet att jag sa i förra reaktionen, den släpps idag. Det är tisdag för mig idag när jag spelar in det. Jag har bestämt mig för att jag ville jobba klart så snabbt som möjligt den här veckan. För jag har massa andra grejer som måste bli färdiga den här veckan. Så egentligen ville jag vänta i realtid på att läsa era kommentarer på avsnitt 23. Men i och med att jag måste spela in den här nu och videon kommer inte komma upp för som typ 2 timmar. Så kommer jag läsa kommentarer från förra reaktionen. Och jag hoppas det är helt okej med er, för att det blev inga shoutouts i förra. Så att nu väljer jag shoutouts från förra reaktionen. Och jag har valt bara massa så här fina kommentarer som ni har skrivit. Det är jättesvårt att välja ut, för ni är så många som skriver så jävla mycket fina grejer. Alltså jag blir så rörd varje gång jag går in i kommentarsfältet, hörni. Sen så var det vissa som var lite arga på mig som vanligt efter det avsnittet. Men det är för att vi alla missförstår varandra hela tiden. Ni tycker att jag inte kommenterar tillräckligt för att jag är förvirrad, vilket är helt okej. Ni får vara lite arga på mig. Alltså jag är inte alltid liksom, varje vecka när jag gör de här videosarna så är jag inte alltid lika pigg liksom. Men jag har faktiskt tyckt att det har varit väldigt svårt att följa årets säsongsdrama. Och det jag försökt förklara med när jag pratar om det i vissa videos, när jag säger åh jag är så förvirrad, jag fattar ingenting, det är för att det snackas så mycket om vad som har hänt hemma i Sverige. Och jag vet inte hur insatta ni är i de här deltagarnas liv. Jag är inte extremt insatt i alla fall, så jag håller inte koll på exakt vad de har bråkat om, till exempel i Paradise Hotel eller hemma i Sverige eller i Stockholm eller Göteborg. Ja, ni fattar vad jag menar. Jag kollar bara på programmet och försöker lista ut vad som försiggår i programmet. Bara så att vi har det klart för oss alla. Inte för att jag bryr mig egentligen, för nu är säsongen slut så att ni kanske inte heller bryr er. Men bara så att ni vet, så att inte ni så här tror att jag sitter och inte vill säga någonting. Utan många gånger så sitter jag och är actually confused as fuck. För att jag håller inte koll på vad de här människorna har bråkat om hemma i Sverige. För jag tycker inte det är så intressant heller. Så skål på det. Och vad var det mer jag ville ta upp? Det var någonting mer jag såg. Just det, ni tycker att jag, ja, ni fortsätter tycker att jag bara är hemsk. Eller att, ni tycker att jag har så mycket emot vissa deltagare. Och grejen att det här har vi redan pratat om nu 50 gånger känns det som. Jag behöver inte älska de deltagarna ni älskar. Förstår ni vad jag menar? Jag behöver inte heller tycka om alla deltagare jag tittar på. Jag behöver inte heller liksom känna några starka känslor av de här människorna. Jag tittar på ett tv-program and that's it. Jag kommenterar det som händer och försöker göra det så bra som möjligt. Jag förstår att jag inte kan göra er alla nöjda. Men jag ville bara klargöra det innan vi läser upp lite shoutouts. Nu lämnar vi det för gott. Eftersom att den här säsongen är över snart ändå. Nu ska vi gå in på någonting kul. Lite shoutouts. Okej, vi sätter igång direkt. Dagens första shoutout. Det kommer vara ganska många shoutouts idag, så håll i er mina damer och herrar. Nu händer det. Första shoutouten går till Lars Abdullah. Gud vilket speciellt namn, Lars Abdullah. Lars med Abdullah. Väldigt oklart. Det kanske är lite konstigt, men vill alltid ta en sjuk löpning när jag ser att du har lagt upp en video, för din energi är så smittsam. Du är guld, älskar dig. Lars Abdullah, jag älskar dig också. Dagens nästa shoutout går till fan, yes. Nej, nu läste jag kommentaren. Går till Camilla Fredriksson som skriver: fan Jasse, dina reaktionsvideos är bäst. Men nu har jag fått börja se alla säsonger utav Ex on the Beach. Önskar dig en trevlig semester. Tack och detsamma.
Tredje shoutouten idag går till Saga Gronlund som skriver: kolla på varje avsnitt av din YouTube-kanal och jag blir alltid så jävla glad när jag tittar på dina videos. Du får mig alltid att skratta när jag haft en sån jävla, när jag haft en sån jävla dag. Skulle betyda allt om jag får en shoutout. Sämst på att stava, men aja, självklart får du en shoutout, Saga. Jag älskar dig för att du älskar mina videos. Nästa shoutout går till ingen mindre än Ronja Lindén som skriver: alltså på riktigt, du är den mest, du är den positivaste människan jag har sett och den finaste människan jag har sett. Puss på dig. Och nästa shoutout går till Melissa Wingerstad som skriver: min reaktion när jag såg att det var ett till, en till reaktion avsnitt på gummans kanal. Har den fina personen släppt ett avsnitt? Måste bara kolla så jag får lite lycka innan mig. Det är så jävla fina, hörni. Nästa shoutout går till Lena Holmsten som skriver: ta inte illa upp, men jag visste inte att jag gillade din YouTube-kanal, men när jag kollade på en video så är du den bästa jag någonsin har kollat på. Har kollat på nästan alla dina videos. Okej, och nästa shoutout går till Santa Uraha, jag kan inte uttala det efter namn, jag ber om ursäkt. Grattis, du har fått 150,000 prenumeranter. Wow, jag älskar dig och är så glad att äntligen har fått 150k. By the way, tack för 150k, jag glömde till och med att säga det i förra videon, för att jag har varit så jävla exalterad. Men jag tackade er jättemycket på min Instagram story. För er som vill följa mig, by the way, där jag alltid uppdaterar hela tiden, typ dygnet runt, följ min Instagram, min Insta story. Jag är aktiv as fuck där. Jag försöker vara aktiv här på community, i YouTube också, och svara kommentarer. Men om ni verkligen vill liksom follow me 24/7, go to my Instagram, it's my little baby. Och där har jag nästan 240,000 följare snart. Så se till att jag får 240,000 följare så blir jag så jävla glad. Okej, vi går vidare i shoutouts. Och sista shoutouten idag går till Tova Englund Wernberg 3 som skriver: jag älskar dig, du är bäst. Jag har dagar där jag mår fucking dåligt, men du får mig alltid att skratta. Älskar dig, skulle bli jätteglad om jag fick en shoutout. Alltså ni vet, de där kommentarerna tycker jag nästan om mest, när ni alltid skriver att så här, ni går in på min kanal och ni mår dåligt. Och jag har sett att det har varit väldigt många som har skrivit sånt just den här säsongen, att ni verkligen så här kan gå in på min kanal och känna att ni mår bra utav min energi. Och hörni, that's what this is all about. Good vibes and good energy. Och jag älskar att ni känner att jag vill förmedla det. Nu mina damer och herrar, blev det ett väldigt långt intro, så jag ber om ursäkt till er som endast kom hit för att se reaktionen. Men det är ju bara svepa förbi och så kommer ni in. Det lät jättefel. Hörni, nu trycker vi på play och kollar på årets sista avsnitt. Ha inga förväntningar, för sista avsnittet brukar alltid suga röv. Men vi får se vad det här, den här säsongens sista avsnitt har att erbjuda. Hoppas vi inte somnar. Hallå? Hallå? Så. Älskar dagsfester! Våtsfesten var helt magisk. Dags för mig och Elin att köra igång lite. Din semester är över, Pierre. Tråkigt att lämna det här sköna jävla gänget, lämna Elin. Ni är för många i huset och två av er måste lämna imorgon 90. Ni killar kan alltså välja mellan Nina, Lisa, Bettina och Julia. Oh my god. Och tjejerna kan välja mellan Alex och Dennis K. Jag kommer att bli helt fucking förkrossad om det är jag som får lämna. Vår motivering, alltså den är inte lätt. Det är jättesvårt, för att vi hade inte velat välja någon och vi var inte helt enade om vi skulle skicka ut den personen som vi har valt ska få stanna. Det är att vi känner ändå att den personen har hunnit liksom bilda sig en relation in i huset, och vi vill låta den här personen kanske bilda fler relationer in i huset. Den vi har valt ska få stanna, det är Dennis. Det var gulligt att han blev så glad. Han ville verkligen vara kvar. Valde att Dennis fick vara kvar och jag ska få lämna, och det är helt lugnt för mig. Jag har ändå gjort min grej här inne, jag har haft fett kul, jag har liksom träffat nya människor. Jag är glad att Dennis får sin sista tid här inne och jag hoppas att de kan göra det bästa av situationen. Jag fällde ett par tårar så fort jag fick beskedet, och det, jag tror att jag har kommit den här gruppen så jävla nära på så kort tid. Och jag tycker verkligen att varenda människa är jävligt fin. Och jag, som ibland ska vara lite hård och cool, får den här mjuka sidan, den sidan som väldigt få människor vet om mig. Yes, vi grabbar har tagit ett beslut här. Och vi känner så här att den här personen har inte tillfört en positiv energi i den här gruppen. Vi känner bara att vissa kommentarer har varit onödiga.
Och det känns som att den här personen har tyckt att hon är över gruppen. Alltså det har varit bara så här dragit ner stämning på ett sätt. Den vi kommer välja är Julia. Så här, jag är väldigt sviken av din motivering. Mm. När du säger att jag drar ner gruppen. Mm. Jag känner verkligen inte att det är den typen av känsla jag har medfört alls. Så personligen blir jag jätte upprörd. Mm. Jag hade verkligen en känsla av att jag skulle åka ut. Och det trodde jag berodde på att jag inte hade någon relation med någon. Eller jag kanske inte har haft världens bästa energi här inne på grund av mitt nyliga break. Du är såhär över folk här inne. Och jag säger till dig ärligt bara. Det är så. Över folk? Jag skulle aldrig se mig mer värd än någon utav er. Verkligen inte. Aldrig. Det är inte så jag som person. Jag trodde aldrig att motivationen skulle vara så pass personlig mot mig. Så här Julia, du vet vad vi tycker om dig. Du är fucking grym. Och du vet inte lyssna på deras fucking motivering. Men jag trodde att jag hade bröder här inne. Ni borde femma. Alltså att killarna väljer att skicka hem Julia förstår jag. Jag tror att alla förstår det. Men deras motivering var ju jävligt pissig alltså. Den var typ nedvärderande tycker jag. Den var lite onödig faktiskt. Varför ska de säga så? Alltså man... Eller, vad tycker ni? Jag tycker det var skitonödigt. För han hade kunnat säga motiveringen och bara ah, vi tycker att du är en skitskön tjej. Alltså. Men typ att din stämning kanske inte riktigt har varit på plats. I och med att du just har gått igenom ett breakup. Så kanske det bara inte var fel eller rätt ställe för Julia att vara på. Jag har ju träffat Julia några gånger. Jag vet att hon inte är så som han förklarar. Hon är väldigt, väldigt snäll och väldigt trevlig. Så att ja, jag håller ändå med att det var lite onödigt och liksom dra hela den här motiveringen. Det kommer ju bli skitdålig stämning nu istället. Istället för att göra henne på typ lite bra humör. Nu blev det kanske... Den stämningen Adde uppfattade som kommer ju definitivt vara nu i alla fall. Jag tycker att den här resan har varit fett kul. Och jag menar trots gårdagen och det här tjafset så tror jag att det var ett gemensamt beslut. Men det var inte en gemensam motivering. Nej. Och det är väl där kanske det krockar. Jag kommer sakna er alla trots det här kaoset. Men det ska faktiskt bli skönt att komma hem. Vad tror ni? Är det sista gången vi ser Julia och Alex Derosso i Ex on the Beach? Kommentera vad ni tycker eller om ni vill se dem igen i Ex on the Beach. Alltså båda två då. Att avsluta den här semestern med just personerna som är med mig just nu. Det är alltså, det är fantastiskt. För jag har kommit nära till var och en har jag kommit nära på ett sätt. Jag har haft en relation med alla. Och det känns ändå bra. Nu är det verkligen good det är times. Som är slut här. Det är ett jävligt skönt gäng alltså. Och vi hade jävligt lugnt och sansat ihop. Så det är inget ont att säga om. Bara positiva saker. Är de där nere kanske som spelar volleyboll? Nej. De kan vara det. Va? Ja, vi har inte kollat det. Padampadano, padampadengo. Allihopa kan ni väl lite lyssna? Tysta här nu. Respektera att hon ska läsa det. Snart är semestern slut, så nu är det dags att jobba lite. Ikväll är det temafest yrken! Yrken? Temafest! That's why I'm here! Era kläder finns i köket. Välj en outfit var och bestäm också vad de andra ska ha. Jobbet att sitta på den här matten tycker jag är svinkul. Jag har gjort det förut. Jag tycker det är svinkul att bli stämma valla att jag har på sig. Så att jag klagar inte just nu. Oh my god! Fan vad kul det var. Ja, faktiskt vilken jädra kvartett. Hur känns det med kvartetten? Vad händer? Från start så fort jag träffade dig på första dejten eller på stranden. Så tyckte jag att vi klickade jävligt bra. Du är jävligt öppen och du är jävligt ärlig och vi har jävligt mycket gemensamt känns det som. Och min tid här i huset har varit jävligt rolig och du har varit en bidragande faktor till det. Och jag tror vi kan ha kul på utsidan och hitta på hyss där också. Ja, verkligen. Jag känner mig lite likadant att det är bara så här, det känns bara kul typ. Mm. Inte så jävla ansträngt och inte så jävla påtvingat. Mm. Utan bara kul. Sen vet man inte vad det leder, men här har vi kul i alla fall. Vad tycker ni om människorna som fick vara kvar till slutet? Jag vill fan veta vad ni tycker. Tycker ni att det är en bra, alltså ett bra gäng som fick vara kvar hela vägen till slutet? För oftast brukar det ju bara vara original, men nu är det lite mixat här så det är lite X och original. Kommentera vad ni tycker, eller om ni inte tycker om... Jag kan inte prata, det är nog fel. Om ni inte gillar, alltså, eller om ni hade...
Kommentera vilka ni hellre hade sett sitta där om ni inte hade sett just de här. Jag vill veta. Det var lyckliga. Mm. Nej men alltså, jag och Dennis K har väl en ganska skön kemi typ. Det känns som att men han ligger med, jag ligger honom. Vi får se vad som händer liksom. Jag tror att Lisa känner lite mer för Dennis än vad egentligen Dennis känner för henne. Jag läste ju sånt. Wow! Vilken jävla dag vi har haft! Ja, fan, jag är hängd. Ja, jag är så nöjd. Jag och Bettina fick in och padda. Vad hände? Då fick vi reda på att det är temafest! Temat är yrkestema, så vi alla kommer ha olika yrken. Oj, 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 vad bra det kommer bli. Det säger jag bara wow. Bella, vi tyckte inte att någon skulle klä den här söta lilla dressen bäst. Så att du får göra en porri, men du kommer vara fint fin i den. Det jag tycker är så kul med det här temat är att alla verkligen får liksom en dräkt. Det är så här, här har du en dräkt, den ska du ha på dig. Det är fett nice, det är fucking tema fest, mannen. Nu fucking kör vi, mannen. Nina, hon har längtat efter en striptease i vet länge nu. Så idag, det är perfekt läge att göra det här på. Och jag tänker, jag behöver din hjälp för du är polis. Du tar handbojorna. Du är polis. Och sen så går du ner. Du bara softar med de andra så. Och sen så när jag kommer ner. Jag fattar. Och ska du bara säga du, jag har tänkt på en grej. Jag ger över mina handklor till brandmannen. För det känns som att han har mer nytta av dem typ. Eller någonting i den stället. Jag fick bara vara gulligt att de står och planerar en striptease. Alltså jag dör. Ja, Dennis tycker om att han ska ge över sin handklov grej till mig, så att jag som brandman har tag om handklovarna och ska göra en jävla striptease på Nina alltså, som brandman. Okej, okay, babes. Det är inte så många här. Men vi har fina människor här och vi har haft jävligt kul. Och idag jag är polis alltså. Och en polis, den tar hand om busar. Det är något som jag är inte din bus idag, utan det finns en annan Dennis som kanske är din buse. Vad är det? Och jag ber dig, gå ner och sätt dig på rumpan på den lilla pallen. Oj! Åh, det är striptease. Kom, kom. Vad fuck är det som händer, mannen? Nej, men alltså jag dör. Men från min synvinkel så såg jag bara bollar överallt. Åh, herregud, jag dör. Det är sjukaste jag sett. Wow. Ikväll är ju Dennis 10 av 10. Alltså han är så jävla snygg och söt också. Och sen den här dansen på DN. Det var fucking kul alltså. Nej, det är den där bollen mitt öga. Jag vet inte. Nej, men alltså det här var på riktigt den bästa stripteasen jag har fått och vad jag har skådat. Alltså någonsin i hela mitt liv. Alltså det var skit. Det var... Nej, men topp. Och jag var kär. 10 poäng till stripteasen. Här är det på vår dejt. Ännu mer kär nu. Nu kan du pussa mig. Kolla mina läppar. Hej, Lin. Hon såg honom. Jag är jätteotaggad. Varför? Jag är bara det. Det är så här, alla har till sin människa och... Men jag tycker det är jobbigt. Ja, men jag tycker också det är ganska tråkigt. Varför? Du har ju ändå din människa som du kommer gå och lägga dig med. Okej, jag ska vara jätteärlig nu. Jag har ju blivit... Connected, alltså jag och Lisa och connection, jag diggar den tjejen jättemycket, hon är jättefin. Men jag... Nej, men jag kan inte vara tyst. Jo. Varför ska jag vara tyst nu då? Jo, det ska du. Jag tror det är bäst så. För vem? Alla. När jag kom in i huset så var det många par och Lisa var en av dem som inte hade någon. Och jag kände lite att... När jag hade sex med henne första kvällen så blev jag lite placerad med henne och då var vi ett låst par och jag var här för jävligt kul. Okej. Okay. Jag tycker du är skithärlig. Jag är också jättehärlig. Men nu är det ut. Vi stannar här. Utoppa, Elin. Utoppa. Elin, vad händer? Nu händer det. Det händer ingenting. Du säger om det här. Rött ska vara över. Lisa. Nej, men kan jag få prata själv med Elin i 2 sekunder bara? Snälla, bara 2 sekunder. Han typ la sig bredvid mig och på världen. Typ. Jag bara, nej, jag känner mig att jag inte har min människa här liksom. Men, och det är så här, jag vet inte vad han skulle börja säga för att jag så här, liksom så här, jag bara lämnar det. För att det lät som att han skulle fortsätta prata. Alltså Dennis K är helt jävla pantad. På riktigt, så här. Han försöker ragga på min bästa polare här inne. Man bara, nej.
Jag vill att du ska komma till mig direkt bara. Ja, det jag önskar jag. Alltså, jag hade gjort det. Om du får någon känsla överhuvudtaget. Det är fett obekvämt för mig. Jag tänker inte, skämma ut mig en gång till, Elin. Förstår du? Och det är därför. Och inte framför dig. Eller inte med dig. Dennis kan ju åka hem nu. Jag ångrar lite att vi skickade ut Alex och valde att ha Dennis kvar. Okay. Men jag sover själv ikväll. Det är 100% säkert. Nej men alltså jag är äcklad. Jag ska sova med Bettina och Elin ikväll, punkt slut. Och jag kommer göra det imorgon också och jag kommer aldrig... Äcklad bara. Sista ultimatumbästen till Lina här. Säg tre egenskaper om han är. Han har redan levererat hela kvällen. Jag vet. Okej. Nummer ett är att sen vi lärde känna varandra så har vi alltid känt en kemi till varandra och en extrem dragningskraft som har gjort att jag bara har sett dig här inne. Du har bara sett mig här inne. Men vänta, vill man gråta här borta eller? Nummer två. Jag har aldrig känt mig så trygg med en person och så uppskattad av en person. Jag känner att jag aldrig någonsin har varit så stolt över en tjej. När jag sitter i en soffa och jag bara känner den här känslan, för det där är min brud alltså. Jag bara blir så stolt över dig för att du är du och för att du har den utstrålningen du har och för att du har det temperamentet du har. Och de ögonen och det leende du har alltså. Det blir jag gråtig. Nej, det var fint. Alltså det är det här som är fint med Ex on the Beach. Kärlek! Alltså kan vi inte bara få se lite mer kärlek i det här programmet känner jag. Mer kärlek till Ex on the Beach. Det är kul att titta på drama också. Men det är kul att titta på kärlek, det är fint att se kärlek. Att faktiskt, men alltså att människor kan hitta varandra i programmet. Det är fint att se. För att det är ju väldigt kaos. Alltså det är vackert att se att det finns kärlek liksom. Gud vad mitt öga rinner. Jag vill inte släppa dig. Du släpper dig. Alla vaknade på topp. Det var som att alla fortfarande hade lite lapdans i sig. Så vi bara gick upp och bara fortsatte dansa, sjunga, skratta, babbla. Det var livet. Bästa morgonen. Gårkvällen, den ledde verkligen upp till förväntningarna alltså. Vilken fucking kväll alltså. Alltså för min del så var gårdagen typ den roligaste kvällen i Ex on the Beach alltså. Ja, jag tycker också det. För det blir sånt flip-mode när efter första snittet. Ja, alltså, vi gloss alltså. Ja, jag tror det. Ja, vad har vi? Paddingo! Dennis K, din semester är över. Ta farväl av dina kamrater. Fy fan. Vi skålar. Ta upp sitt lilla glas. Vi kan ta skålar. Ja, skål. Det känns förvånansvärt bra. Det tror jag beror på att jag hade en riktigt bra kväll igår. Men samtidigt det känns... Alltså han har så grov skånska. Jag hörde en riktigt bra kväll. Det är lite tumt liksom. Helt sjukt. Extremt. Ha det. Vi ses där. Jag och Lisa, vi har haft det jävligt roligt här. Jag tyckte det var jätteskönt att Dennis åkte hem. Vi hade en bra dejt på stranden. Jag bryr mig inte ett skit om honom, jag känner inte snubben. Jag tror vi kan ha riktigt kul utanför det här huset också. Jag blev glad. Hon är bra. Puss och kram. Vi ses över alltså. Vi ses på. Ha det brors. Ha det bäst. Till nästa gång, arrivederci. Livet leker, jag ska äta toast, Dennis K är ute. Flingade du? Paddan! Nina och Dennis! Idag får ni njuta av både varandra och naturen! Äntligen! Det är ju faktiskt helt sjukt att de faktiskt inte har fått en dejt förrän nu! Alltså jag är så glad för att jag ska få dejt med Dennis! Vi har inte fått någon single date, så jag är superglad! Vi bara... Ursäkta om jag pillar i mina ögon hela tiden, men de rinner fett mycket idag. I do not know why, för jag känner inte av pollen längre. Så jag kanske bara råkade sätta fransen fel. Om ni undrar varför jag sitter och pillar med ögonen. Paddan skickar mig på dejt med Nina för första gången ensamma. Det är fett nice, jag är fett jävla taggad alltså. Bam! Vad stod att ni skulle njuta av naturen va? Bam! Okej, okay, upp varandra. Bam! Jag hoppas det är djur. Vadå? Lisa? Ja? Vad sjukt om de hade så här gjort en plot twist nu så bara kommer hennes ex in. Ja, hon lockade igår alltså. Åh nej, den där jädra paddan.
Det är din sista kväll på semestern och det är hög tid att rensa luften och reda ut alla konflikter. Dags för det sista, sanning eller paddan. Och vem ställer paddan alla frågor? Scary. Att det är sanning och paddan ikväll känns faktiskt spännande. Jag tror inte jag har något skelett i garderoben, men vi får se. Men jag tycker det är lite spännande. Burn me! Sanning och paddan. Fan, jag vill nästan spola fram till sanning och paddan. Det är det här som är kul. Det är så jävla gött alltså. Hög tid att i paddan ställer frågor också, tänker jag. Hög tid. Nu ska det bränna så här. Wow. Yeah. Alla ex kommer in. Alla som varit inne i huset kommer in igen. För den sista kvällen. Sista gången. De kastar alla frågor som har lånat. Alltså det känns inte jättekul att det är sanning och paddan kväll. För det är sista kvällen och man vill liksom ha god stämning. Så det känns inte kul. Paddan vet ju allt om oss. Sanning eller paddan ikväll. Jag har ju varit med på två förut. Första gick åt helvete, andra gick bra. Så det är ju lite 50-50 liksom. Vi ska på vår första dejt, är det? Gud, jag såg stjärnen när jag blundade nu. Jag tror att vi kommer typ kanske gå i djungel och sen så kanske vi ska bada någonstans. Oavsett så kommer det bli jättemysigt. Hej, vi ses. Eller? Jag ser att vi kommer fram till två kajaker. Det känns så jävla nice. Det var länge sedan jag paddlar kajak, men jag gillar att paddla. Det är roande och romantiskt. Oh my god, vad harmoniskt det där. Ja. Fan vad trevligt. Nej. Ni kommer att spilla. Alltså jag har en jävla tur att jag har Dennis här. För han räddade mig från de här jävla spindlarna. Det kryp i håret känns som. Men han drar bort min båt. Han räddade mig. Vem du skulle ha sett? Det är fucking spindelbord där inne. Samma typ planer. Du vill ju ut och sådär resa. Du har ju sagt ut din lägenhet och hela den biten. Alltså. Det är jättesjukt. För att jag har inte träffat någon. Alltså vän eller typ så här kille som har velat det jag velat heller. Nej, jag fattar. Så det är det som är så kul. Ja, men nu har du. Jag tror att jag och Dennis kommer att hålla ihop väldigt länge. För alltid kanske. Men jag tror väldigt länge att vi kommer att hålla ihop. Alltså det känns konstigt om vi inte skulle göra det. Men det känns mer genuint och äkta. Så att jag hoppas det verkligen. Alltså innan jag kom in hit eller då. Så tänkte jag bara. Vad fan, jag ska inte steg som the beach för att skaffa tjej eller typ. Det gick ju bra det där. Alltså. Jag tänkte inte heller så. Men då vet man att det är äkta det. Ja. Det är klart jag känner pirr i magen när det gäller Nina. Bara kolla på henne, hon ser fan helt fantastisk ut. Och hon har bara en nice personlighet. Det är klart som fan jag diggar henne, alltså big love. Alltså jag är absolut kär i Dennis. Jag skulle aldrig kunna säga att jag inte är det. Det gör verkligen jättemycket. Love is in the air! Jag älskar kärlek. Ni kanske inte vet det om mig, men jag är en sucker for love. Jag älskar kärlek. Kärlek är typ det vackraste vi har. Du är såhär nervös inför paddan eller? Nej, jag är ingenting. Sanna med paddan ikväll. Helt ärligt, jag är bara taggad med detta. Det är kul att det är paddan som ställer frågorna. Och jag hoppas att mycket skit kommer upp till ytan. Bränn mig om ni vill det. Mer än gärna. Mer än gärna. Jag är inte nervös över sanning eller paddan. Gud, jag är så nervös när jag fick höra att det skulle vara sanning eller paddan ikväll. Dessutom är det liksom på sista dagen. Vilket brukar alltid vara typ brutal. Att folk ska börja skrika på varandra och bli helt galna. Ja, jag är faktiskt exalterad. Men jag vill höra vad paddan har hört som den vill berätta. Det kanske blir jag som står i centrum, det kanske blir Adde, det kanske blir Elin, för vi har varit här längst. Känns ändå som att luften behöver rensas lite grann här inne, men inte så som det har behövts innan. Hjälp! Alltså vet ni vad, jag kommer ha noll förväntningar för att varje sista sanning och paddan so far har, senaste säsongerna har varit så tråkig. Jag vet inte varför, jag tror jag har fått alla så jävla trötta. Så att de bygger upp det väldigt bra varje år. Så jag hoppas att det faktiskt händer någonting nu. Är ni taggade? Kommentera. Jag vill veta, är ni pepp? Fuska inte, spola inte fram. Nu tittar vi ihop här. Blandade känslor. Ja, verkligen. Sorgligt. Men väldigt sorgligt. Oh, gud. Blandar vi. Okej. Nu börjar semesterns sista sanning eller paddan. Och paddan ställer alla frågor. Kaos väntas nu alltså, jag känner det.
kommer fucking bli kaos. Bettina, vem av killarna som är kvar skulle du helst vilja ligga med? Oj. Alltså, nej. Det förlåt, det var så svårt. Det är ju dags för mig att få ligga, men det finns ju uppenbarligen ingen här inne jag kan ligga med. Alltså, om jag skulle välja någon här så skulle jag säga Adde, för det är han jag är närmast, liksom. Men jag ser snarare honom som en bror, liksom. Och... Jag känner detsamma och jag har respekt för det. Vi kommer ha kul tillsammans, utsidan också. Exakt. Vi kommer winga varandra, alltså. Exakt. Jag vill helst ha två, alltså. Åh, gud. Arvid, om inte Bella varit med på den här semestern, vem hade du velat hucka med då? Jag skulle valt dig. Ursäkta? Jag fick totalt jävligt här nu. Ja, det var ju faktiskt det sista jag ville höra. Åh, gud. Nu, here we go again. Arvid, om inte Bella varit med på den här semestern, vem hade du velat hucka med då? Jag tycker att Elin, du är superfin tjej och jag tycker du ser jättebra ut. Jag skulle valt dig. Det var ju faktiskt det sista jag ville höra. Ja, det förstår man. Oh. Jag blickar så var det Elin. Alltså det är... Om en blick kunde döda så kan jag säga. Det var då jag insåg bara så här, shit, det där var inte bra sagt, Abby. Jag har suttit här när du inte har varit här och fått samma frågor. Och då det enda jag har sagt är så här, vet ni vad? Jag vill bara hem till Arvid. Om du nu kom till Brasilien för min skull så hade jag, alltså hade jag varit i hans skor så kanske jag hade sagt så här, men det finns ingen annan jag hade hookat med för jag åkte till Brasilien för att få tillbaka Bella. Punkt. Det var ett sjukt klantigt svar mig. Jag fick totalt hjärtsläpp här nu. Alltså jag blev jättebesviken. Jag tror han märkte det där på mig. Han gav mig blickar och bara förlåt, shit, vad fan har jag gjort direkt? Så nu släpper vi det där, inga sura miner. Jag är inte lack på dig och jag verkligen inte älskar dig. Jag älskar dig. Överallt. Dennis? Mm? Vad tycker du om att Nina inte vill att du ska prata om dina ex? Det har ju varit ex som har varit här inne och det är såklart det är jobbigt. Jag förstår henne till 100%. Är du rädd för att säga emot Nina? Alltså... Ja, jag tror garanterat att Dennis är rädd för Nina. Alltså, Adde! Alltså, ärligt talat kompis. Alltså... Svaret är obviously ja. Egentligen rakt och ärligt vad du känner liksom för det här och det här. Alltså, jag dör. Jag är inte rädd att säga emot Nina, men jag kommer aldrig säga emot henne när hon är i sitt kackelmod. Hon behöver kackla av sig och skrika av sig lite så. Ja, då softar jag lite och så tar jag den med henne sen. Jag och Nina, vi funkar fett bra ihop för att jag förstår hennes temperament. Och jag tror hon känner sig ändå bekväm i att jag inte tar upp mitt temperament gentemot henne. Vi löser det, det är bra, liksom, jag gapar av mitt temperament och du så liksom, ja. Och sen när jag är lugn så pratar vi och då löser vi det så snabbt liksom. Ja, så att vi funkar väldigt bra. Och gud, vad händer nu? Lisa och Bettina. Er semester är slut. Ni ska omedelbart packa era väskor och säga då till era vänner. Vadå, är det slut där nu? Var sanning och paddan slut där? Det var det här jag menar. Jag är så besviken. Seriöst. Alltså det suger att jag och Lisa behöver lämna. Vi hade verkligen velat ha den här sista kvällen med alla och bara få festa loss. Ja, ni är bäst grymma allihopa. Det kommer märkas när ni försvinner nu. Pisstråkigt att lämna. Samtidigt så är det så här, det är så kort tid kvar. Jag är bara typ nöjd så att jag kan typ inte komma härifrån gråtandes. Hej då, för att få någon att prata in detsamma. Jag har frågat sig då så här. Jag kommer sakna både Bettina och Lisa jättemycket. Men Lisa, alltså, hon har ju varit här med mig så länge nu. Hon är min lilla glädjespridare och... Alltså, vi kommer, alltså jag och Lisa har planerat att flytta ihop. Hej då huset, hej då alla kompisar, hej då festerna. Det har varit så jävla härligt att få hänga med er. Lisa. Fy fan vad mogna alla var idag.
på sanningen eller paddan eller paddan. Ingen ville tjafsa. Nej. Sanning eller paddan var ju faktiskt jävligt chill och jag är glad för det här, för att den sista kvällen, snälla låt oss behålla huset. Ja men vi tittar då! Jag skojar. Så slipper vi bränna ner. Jag förstår då. Nej jag är fett glad och jag är så jävla glad att det har blivit som det blir, men jag har aldrig visst det är tufft och det kommer fortfarande vara tufft. Men som jag sa, vi har typ lärt oss att prata på det här. Jag tror inte någon, förlåt, men jag tror inte han kan ha ett förhållande med en annan tjej. Mm. För att det är ingen tjej som skulle förstå hans psykopatsidor som jag gör, eller kunna ta det. Likaså med mig, alltså det är så här, jag blir också helt knäpp i huvudet. Så att det är så här... Ni kompletterar varandra. Ja, eller snarare, vi förstår varandra. Som kanske inte en annan hade förstått. Vi har mycket att kämpa för och jag vet inte om det kommer funka eller inte. Vi får se på utsidan, bära eller brista, men jag tror det är värt det. Två par och två singlar, men alltså för det är lite som jag pratade om innan. Jag tycker att det är härligt att man får se att det liksom faktiskt kan bli kärleksrelationer i huset. Fint, coolt. Så fucking kul. Ja, vad säger ni folket? Sista frukosten. Sista frukosten, man är. Är du taggad på att komma hem eller? Mm-hmm. Ja. Vilken resa alltså. Eller hur? Jag är så redo att komma hem till mina katter nu. Jag kommer sakna att käka äggröra med korv. Mm-hmm. Men går. Jag kommer att polare med alla här inne. När jag kommer utanför, jag kommer att umgås med alla som har varit i det här huset. Och det kommer att ha good vibes. Ja, det här är det sista vi ser utav den här villan. Mm. Alltså det var sjukt att vi har bott här. Alltså med det här utsikten också. Helt stört. Och Brasilien. Jag vet. Alltså det är jätteblandade känslor att säga hej då till villan. Alltså det har varit så fina minnen. Alltså det har varit liksom mitt bästa resmål hittills. Är det bara jag som är tårar? Sista dagen, sista månaden. Det är på något sätt sorgligt, men samtidigt så har många här inne känner att vi är liksom färdiga med det här. Vi är färdiga med den här resan och Vi är jävligt nöjda allihopa. Okej, vi säger hej då till Brasilien då. Hej då till den här villan och hej då till hela upplevelsen. Peace! Ha det! Alltså, jag är efterbliven. Eller är det Alex Rosso? Nej! Jag blev så jävla paff när jag stod där också. Verkligen. Samtidigt så kände jag att han hade en väldigt, väldigt bra, viktig roll för att samla gruppen och... Det har med sig sina minnen och åsikter kring den här sången, så att här är det bara positivt. Det är mitt ensamma! Självklart blir jag glad över att dela den sista sekunden och sista dagen med Alex Di Rosso. Fan vad kul att han fick komma tillbaka liksom, eller han var ju annan gång här. Det känns jätteskönt att få komma tillbaka och avsluta den här semestern tillsammans med gänget. Och att det var bara good vibes. Nu fick jag ett riktigt avslut. Men jag tänker så här, jag känner ändå att jag vill höra lite goda minnen här. Jag tycker det har varit kul att hitta så många nya vänner, så verkligen. Bästa minnet måste ändå på något sätt vara att komma tillbaka och se Bellas reaktion på när jag kommer in där på hennes födelsedag. Det måste vara det. Åh, oh, nice att fylla 25 i Ex on the Beach! Ja! Jag hoppas bara att mitt ex kommer tillbaks! Grattis till 25-årsdagen. Jag kommer att gråta. Så som vi vet hur vi har varit så är ju det här bättre än jag. Åh, herregud. Okej, jag har ett minne som var både jobbigt men det blev typ till något positivt. Och det var när jag skulle bli grillad. Jag grät och vi tyckte det var svinjobbigt. Vad är det mellan dig och Dennis och var står ni i er relation? Jag tycker om honom väldigt mycket. Och nej, nu har jag sex och det förstår jag. Har det? Åh fan. Vad har du frågat mig någon gång hur det känns med det här med dig, Dennis? Det har inte varit lätt för mig. Jag tycker om honom skitmycket. Och jag har hållit tillbaka på mina känslor för att jag vill inte såra dig. Det blev kaos, men det gjorde så att vi kom varandra fett nära. Det, var det. Det är typ mitt bästa minne. Alltså, så. Men det blev att vi blev närmare, så det är ändå det finaste jag... Ja, fint. Alltså det känns ju helt sjukt att jag träffade en kille här. Jag trodde ju aldrig det. Men jag är jätteglad för det och jag är superkär. Abde, hur mår du? Nej, jag mår bra bro. Har du något nice minne? Ja, faktiskt. Alltså, jag har jättebra minne med er alla här. Men mitt bästa minne det är när Anna-Lisa kom in alltså. Gud, du behöver klippa dig. Är det så? Ja. Bra,
Hur var Charlotte? Det är bra, det var. Det var mycket känsligare än vad jag trodde när jag träffade Adder. Anissa, så helt ärligt. Det där skulle inte vara så svårt. Jag vet inte, jag fucked up saker här. Alltså, du vet allt, du fattar inte. Alltså, jag... Ja, men jag tycker det är jobbigt när Adder gråter. För att det är ändå så här, jag bryr mig om den människan. Alltså, jag såg fett mycket. Jag förstår mitt kast. Jag har förlorat den som var rätt för mig. Alltså. Oavsett om vi tjafsade så kände jag att det var fett nice att ha Annelisa här. Och bara ha hennes närhet och hennes aura gjorde det till mitt bästa minne. Oavsett om det blev något negativt så tycker jag att det blev något positivt till slut. Alltså jag vill inte hälsa på honom. Hej. Hey. Det blev ganska stelt mellan mig och Sara när jag kom in. Ja. Hon var den enda som inte hälsade på mig. Ja, men som ni alla vet, det är Alexander Di Rosso alltså. Hej Sara. Hej. Är det bra? Ja, det är bra. Men kanske mindre bra nu när jag kom. Nej, men jag vill tacka för att jag har haft en sjukt rolig resa med alla er. Alltså verkligen. Fått uppleva så mycket roligt och... Jag vet inte, det är något speciellt med de här resorna liksom. Och det är, man bygger ett minne tillsammans som man inte kommer dela med någon annan utan... Jag bara sitter och nickar! Det kommer vara en rolig tid som med. Alla, tillsammans. Jag måste ju ändå säga att dejterna har ju varit roliga haft. Det är typ det jag har levt för här inne, för jag har ju inte bråkat. Men jag har ju gjort det här tidigare, men den här resan, alltså den toppar nog det mesta. Så vad fina vi har ju typ nu. Jag hittar vänner för livet och den här säsongen har verkligen maxat mina förväntningar. Nu när semestern är slut då, så hur känns det? Nej, jag tycker det känns bra. Jag är klar. Alltså jag känner nu att jag har gjort mitt liksom. Det har varit alltså, en väldigt fantastisk resa, men fan, det måste ha sitt slut också. Ja, det har kommit verkligen. Det bästa här inne har varit att få göra den här resan med Nina. För jag tycker om henne väldigt mycket. Fan, bästa känslan alltså. Ska vi köra en sista skål då? Ja. För Ex on the Beach. Yeah. Jag hoppas att ni gillar hela mig. Ni har fått se mig skratta, gråta, vara lycklig, dansa, sjungit och bara kör. Ha det bäst! Så jag uppskattar verkligen den här semestern och den här resan och det här äventyret jag har haft. Jag vill bara stanna kvar här. Det känns som att det här är mitt ställe, mannen! Brasilien, mannen! Yeah! And that's it! Oh my god! Ah, det står casting Rosanna Charles, my fucking sister! Så coolt, jag måste skicka en bild till henne. Di-di-di-di-di! Klart Rosanna, få lite tv-tid och så. Hörrni! It's finished and we are finished! Så sorgligt hörrni, men ni vet att I am your reacting girl. As long as it is seasons to watch, I'm gonna watch them, okay? Så det här är inte slutet för oss mina damer och herrar. Jag har ingen aning om hur det blir med den nya säsongen. Så vi får helt enkelt se i och med det här epidemin som pågår just nu. Så får vi helt enkelt se vad som händer. Jag har hört rykten, men vi får se. Vi får avvakta och se helt enkelt. Men jag kommer såklart hålla er uppdaterade om jag kommer börja reagera. Hörrni, jag vill bara ställa er en fråga. Bara för att vi liksom ska ha någonting att prata om lite i kommentarsfältet också. Jag vill verkligen veta vad ni tycker. Om ni hade fått välja om hela den här casten, vilka hade ni plockat in då? Alltså ni får ju såklart behålla deltagare, men om ni hade fått göra en egen cast, kan inte ni kommentera en start 8 nere i mitt kommentarsfält, vilka ni hade velat se i en ny All-Star säsong typ, eller i den här. Ni får låtsas att det är en ny eller den här. Jag skiter i egentligen, men jag vill veta vilka deltagare ni hade velat se. Fett intressant att veta. Det här var verkligen allting för mig den här gången. Jag hoppas att ni har tyckt om den här reaktionssäsongen och jag hoppas att ni är nöjda, även om jag är trött, jag går på semester nu. Okej, okay? Förstår ni det? Jag går också på semester nu. Ha det gött mina älsklingar, jag älskar er. Tusen tack för all kärlek ni ger mig dagligen, ni är bäst. Vi ses när vi ses i nästa video. När det blir, det får vi se helt enkelt. Puss och kram! Bye! Bye! Jag vill inte lägga på, jag vill inte trycka stopp. Älskar er!